Skål. Boring. Du. Vad kikar du på mig? Oh, fucking boring. Dude. Fullt att jag börjar spela i ett när han syng där. Det var jävligt tufft det där. Fy fan. Klart jag spelar in nu. Vi ska köpa kondomar. Då är det god energi. Jag följer vibben. Vi har något på gång. Spist. Sove. Drucka lite. Duscha. Jag följer vibben. Den är mer vänisk. Jag är en fisk. Man kan muscles used, everyone's united.